Det handlar ju så hemskt mycket i alla fall om det här att, liksom att ha möjligheter att ta sig rätt och att tro på sin egen rätt att få göra det man själv vill också om man lever tillsammans med någon annan och hur mycket man än uppskattar att den får då ägna sig, han får ägna sig åt det som han vill och ha den tiden och den yttre möjligheterna att göra det, men att också kunna våga vilja göra det själv och ha rätt att vilja och göra. Och det är ju inte alla gånger så lätt det heller. När man lever tillsammans med någon. Och nu sa ju Henrik åt mig också att jag kan nog inte behöva jobba. Att jag kan nog försörja dig. Och jag sa, herregud, det handlar ju om det att du kan försörja mig. Utan det handlar om att jag måste göra. Jag måste få göra det jag vill.